storförlorarna på Stockholmsbörsen. Här kommer listan med de sämst presterande aktierna på Stockholmsbörsen ifrån årsskiftet. Allting har inte återhämtat sig ännu. Och frågan är ju just, finns det återhämtningspotential i närtid eller kommer det att dröja? Det är precis det vi ska försöka reda ut i det här klippet. Nu kör vi igång. Så vi har delat upp de här, large cap, mid cap, small cap, de 10 sämsta i totalavkastning sett, alltså inklusive utdelning återlagd. Och då ser vi ju de mindre bolagen, där hittar vi faktiskt ännu värre avkastning. Kanske inte så konstigt, det är generellt sett mindre bolag är ju lite mer volatila. Men det är en ganska spridd skur, men man kan hitta ändå lite gemensamma knutpunkter. Det finns en hel del fastighetsbolag. Vi hittar några bostadsutvecklare här, Bonava, mycket olja och sen lite blandat. Vi kommer återkomma till den här, men jag tänkte att vi ska dela upp dem lite för att se vilka de vanliga teman är för de sämsta aktierna. Fastighetsbolagen, och då är det ju specifikt nu fastighetsbolag med mycket kommersiella fastigheter i portföljen. Kontor, butiker är ju sånt som har tagit väldigt mycket stryk under det här, den här kraschen och har absolut inte återhämtat sig alls. Vi ser här indexerat de 5 stycken fastighetsbolagen som var med på listan. Tillbaka till 100 vid årsskiftet indexerat, så märker vi ju vid kraschen så faller de på och sen har de egentligen stått ganska still sedan dess. Här hittar vi ju idag många av de fastighetsbolagen som har en faktisk substansrabatt. Alltså där priset på aktien är lägre än värdet på fastigheterna. Så det är ju ett vanligt sätt att värdera fastighetsbolagen, fundera på vad får jag när jag betalar för det. Och en rabatt är ju generellt sett ganska positivt, jag betalar mindre än vad jag får. Sen behöver man ju fundera på då deras förmåga att på sikt kunna få ut full nytta av de här kommersiella fastigheterna. Inte riktigt alla, Corem ser vi, har ju förvisso då en premie. Men annars är huvudstaden, Klövern, Atrium och Pandox en ganska så stor rabatt i relation då till att de flesta andra fastighetsbolag just nu värderas med en premie. Pandox är ju inte kommersiella, utan det är ju hotell, kan man väl säga, är kommersiellt då förvisso. Sen har jag också skickat med price to book, alltså vad är priset i relation till balansräkningen. Det bokförda värdet i balansräkningen. Den blir ju lite liknande som substansrabatt. Men ytterligare ett nyckeltal som är viktigt att hålla koll på i fastighetsbolagen. Här har vi senaste rapporten då där siffrorna baseras på. Man får ju ha lite i bakhuvudet att fastigheter är ju ofta ganska så långsamma. De redovisar ju värdet förvisso. Men man kan ju också fundera lite på, är det ganska konservativt redovisat? Så att det finns ytterligare uppsida, eller har de redan tagit ut ganska mycket i hur de värderar fastigheten? Det är inte helt upp till företagen själva givetvis. Men det är en sån sak man kan ha med sig också. För här har vi ännu inte sett den där återhämtningen. Man kan ju då fundera på lång sikt. Tror jag att de här kommersiella lägen som de ändå har fastigheter i kommer att ha en viss nytta? Ja, men då kan man nu köpa det till en viss rabatt. Men som sagt, nu i närtid så har vi ju problem med att kommersiella lokaler inte nyttjas fullt ut. Och det finns den här överhängande risken för flera vågor av den här coronapandemin. Så fastighetsbolagen är några av de förlorande då sektorerna, framförallt de med mycket kommersiellt. Bostadsutvecklare hittade vi 2 stycken, Oscar Properties och Bonava. Jag kastade på även Beskab och JM, inte för att de är förlorare, men de är bostadsutvecklare också. Bara för att ge en liten mer en relation till att alla bostadsutvecklare har inte gått dåligt. JM till exempel är ju till och med plus ifrån årsskiftet sett, inklusive den utdelningen de delat ut. Både JM och Beskab lyckades ju faktiskt dela ut en utdelning under våren. Och där har man ju sett en viss återhämtning. Kikar man på värderingarna bland bostadsutvecklarna så blir det ganska tydligt att JM premieras, väldigt lönsamma. Mycket vinst i förhållande till det egna kapitalet, return on equity. Där både då Beskab och framförallt Bonava inte alls är lika lönsamma. Och trots den lönsamheten har ändå, eller handlas ändå JM till en ganska rimlig värdering P-talsmässigt. Kanske är det därför börsen har premierat det och visat en positiv avkastning från årsskiftet. Då får man ju ta och fundera lite på, kan de andra bostadsutvecklarna hänga på tåget, komma i kapp? Man får ju ändå
reflektera över att bostadsmarknaden har stått sig väldigt stabil genom den här krisen. Och ekonomin ändå bland bostadsköparna fortsatt ganska stabil. Mycket stimulanser från centralbanker och så vidare. Men värderingarna är inte riktigt lika fina som JM just nu i alla fall. En funderare man kan ha med sig. Bostadsutvecklare. Olja har också tagit väldigt mycket stryk, alltså oljebolagen. Det är inte så konstigt för oljepriset tog sig en kraftig turn ner. Vi hade ju till och med negativa priser här i VTI-oljan. Mest på grund av ett tekniskt förfarande att det blev en fysisk leverans av oljan. Ja, men det där korrigerades ju ganska snabbt. Men likväl, kraftig väg ner, återhämtat sig till viss mån, men oljepriset är fortfarande ner ifrån årsskiftet sett. Oljebolagen är ju egentligen ganska straightforward. Är oljepriset högt, då är det mer lönsamt för dem att ta upp och bryta olja. Är oljepriset lågt, då faller lönsamheten. Och det här ser vi ju då en ganska tydlig korrelation med aktiekursen från årsskiftet sett. Ganska så kraftigt negativa kursrörelser i många av oljebolagen. Jag kastade på African Oil också. Den hade vi inte där i listan. Men vi ser ju att även den oljeprospekteringsbolaget har gått ner ganska kraftigt. Värderingarna likaså ganska spridda här. Man får ju fundera på i ett oljebolag eller gruvbolag för den delen. Hur ser den operativa förmågan ut att överleva när oljepriset är lågt? Kan de fortfarande vara lönsamma? Har de tillräckligt med fritt kassaflöde eller genererar fritt kassaflöde för att kunna hålla verksamheten i drift, eller finns det ökade risker för nyemissioner? Det är ju den funderingen man behöver ha när man investerar i prospekteringsbolag. För det är väldigt tydligt vad lönsamheten är styrd till den underliggande råvaran som man försöker bryta. Vare sig det nu är guld, silver eller olja för den delen. Så vi slängde även med fritt kassaflöde, och för den då som är lite nyfiken. Det finns ju en del här nu som är negativt kassaflödesdrivande, men en del som klarar sig ändå positivt. Ja, vi får se på sikt vad det kan leda till i bolagen, bara för att behålla den operativa förmågan. Finansbolag såg vi också tagit mycket stryk. Det är lite spridda skurar vilka vi såg här. Handelsbanken är den storbank som har gått allra värst kursmässigt. Nu börjar man ju lansera lite förändringsarbete, ska kraftigt reducera kostnadsposterna genom att minska både personal men framförallt då de här lokala kontoren. Aktiekursen i Handelsbanken ser vi ju, den blåa, är ändå den av de här finansbolagen som har stått emot bäst, men ändå ner ganska mycket och har inte riktigt återhämtat sig utan snarare fortsatt ner, och framförallt här nu då på senare tid. Sen hittar vi ju den lilla isländska banken Arion, som också värderingsmässigt sticker ut ganska mycket. Kanske varför aktiemarknaden nu inte har hyllat bolaget kursmässigt i alla fall. Sen Collector har ju också haft lite stök under året. Den här nischbanken stötte ju på problem redan i början på året, innan hela corona. Och bytte lite ordförandepost. Erik Selin är inne, gick in och säkrade en nyemission innan allting brakade loss, som tur var kanske. Men även där tog man ju stryk sen när coronafallet kom också. Inte riktigt återhämtat sig tillbaka till de tidigare nivåerna. Hoist handlar ju upp krediter och har en portfölj av obetalda krediter. Så ett kreditbolag har ju då varit lite extra utsatt kanske, för man vet inte, det är en ganska hög osäkerhet. Kommer kunderna nu kunna betala tillbaka de här osäkrade lånen? För det är väldigt mycket osäkrade lån eller billån i portföljen. Men de hittar vi också, så förvisso då lite olika typer av finansbolag, men en del finansbolag har också tagit stryk under året. Sen ser vi att det är en spridd lista. Vi har även Loomis, som är ju kontanthantering. Den kan man kanske förstå. Vi har ju inte handlat lika mycket i butik, plus att vi har den här pågående trenden med att fler och fler använder kort eller digitala transaktioner. Så att hantera cash och kontanter känns kanske lite förlegat, och aktiemarknaden har agerat därefter. Millicom är ju en aktie som har varit länge pressad. Men trots att man nu börjar visa lite förändring i lönsamheten och så vidare, men sen Kinnevik knoppade av
har det varit ett ganska kraftigt säljtryck på aktien. För många fick den som kanske inte hade tänkt äga den. Så den hittar vi också här i förlorarlistan. Vi kan se att vi har även några som kanske har indirekt påverkats av oljan. Concordia till exempel, som shippingbolag som fraktar olja, har inte heller haft lika mycket sysselsättning då när oljepriset och framförallt prospekteringen har gått ner ganska mycket. SAS flygbolag har ju också gått ganska dåligt. Egentligen borde ju stärkts av oljepriset, men vi vet ju att ingen flyger. Det är väldigt, väldigt stillastående turismnäring, så det drabbar ju kraftigt, kraftigt hårt. Och likaså Scandic har tagit ganska mycket stryk också. Sen på small cap hittar vi en ganska spridd portfölj med de sämsta bolagen just nu. Dels är det ju lite momentgrupp, det sysslar ju med event. Det kan man ju verkligen förstå att det har varit ganska tufft. När fysiska representationer, att ha fysiska event har ju varit mer eller mindre förbjudet. Åtminstone upp till viss nivå, antal deltagare. Så väldigt tufft då för någon som verkar inom eventbransch. Pled Pharma, läkemedelsutvecklare, i just nu behöver göra nyemissioner. Ganska tufft i ett sånt här ekonomiskt klimat. Likaså IRRAS som behövde göra nyemission mitt i en brinnande coronakrasch. Mars-april någon gång. Ganska tufft läge att behöva få in nytt kapital som medtech-bolag. Och tyvärr då haft ganska negativ kursutveckling sedan dess. Likaså Actic, gymkedjan. Där kan vi ju också reflektera till den norska branschkollegan Sats. Det har inte kunnat vara lika många som går till gymmet. Kanske inte lika många som tecknar upp på gymmedlemskap. Det är ju en ganska fysisk produkt och tjänst man levererar och vi ser en aktiekursutveckling därefter. Så här har du vet att du hittar hela listan även i blogginlägget. Det kan vara en liten kul lista att bara kika in på. Dels för att få en uppfattning om vilka sektorer som laggar efter. Finns det en återhämtning? Ser den i närtid? Ser kanske den på lite längre sikt? Det är sådana här funderingar man kan ställa sig som investerare. Som en liten extra bonus bara för att det är kul är jag ju nyfiken på. Vilken är din sämsta investering? Det behöver inte vara i år bara, men om du är i år så dela mer än gärna i kommentarsfältet nedan, om du nu vågar. Jag tror att det är läkande för aktiesjälen att dela med sig av misstag man gör, för vi alla gör dem. Med det sagt, lycka till med investeringarna så ses vi framöver.